Hej på er och välkomna till en ny video. Idag tänkte jag att vi ska sätta oss ner här. Jag ska sminka mig. Och så ska vi bara prata. Jag ska svara på lite frågor. Och bara ha det så mysigt. Jag känner att det är precis det jag behöver just idag. Bara ta det lugnt liksom. Och häromdagen, alltså jag gjorde rent alla mina borstar. Det var länge sedan jag gjorde det. Och wow, vilken känsla. Alltså jag blev så glad. Alltså, hjälp. Nej, men jag blir så himla taggad att jag knappt kan formulera ord. Nej men alltså bara en sån där små sak liksom att jag nu har rena borstar nu när jag ska sätta mig och sminka mig. Alltså, wow, jag blev glad av det. Ett tips. Så här små saker man kan göra i vardagen för att bli på lite bättre humör. Så jag tycker att vi tar och sätter igång. Jag har redan lagt en primer och jag använder den här från Fenty Hydrating Primer. Och så har jag gjort ögonbryn och bara plattat upp dem. Eller vad heter det? Ja, det ser ut som brow lift. Och nu ska jag gå in med foundation. Vad tänker du för nästa tatuering om du vill ha fler, det vill säga? Jag skaffade ju en tatuering. Alltså för jag vågade inte typ göra flera första gången. För jag visste inte hur jag skulle känna. Nej men den ska jag inte börja med. Kan inte göra två saker samtidigt. Nej men alltså, jag valde att safea och bara göra en tatuering som första. För att jag vet liksom inte hur jag skulle känna ifall det kändes helt rätt, ifall jag vill ha fler. Så att jag valde att göra en tatuering och alltså, jag blev ju så nöjd. Alltså jag älskar den. Jag är ju helt besatt av det här, små tatueringar med tunna linjer. Jag tycker det är så fint och gulligt. Så att jag tänker mig att jag ska boka in någonting snart. Och jag tänker mig att jag ska göra två tatueringar. Två små. That's exciting. Måste bara planera in det helt enkelt. Nu kör vi lite concealer då. Den här då, har jag bara inte använt än. Och det är Glossier Stretch Concealer. Så det ska bli intressant att prova den. Jobbigaste biverkning av medicinen. Så här. Jag vet inte hur länge jag har gått på antideppen nu. En och en halv månad, två. Och första veckan så börjar jag med halv dos. Och sen efter den veckan börjar man med hela dosen. Och nu har jag även höjt dosen. Då får man ju biverkningar ännu igen. I och med att jag har höjt. Alltså när man höjer typ, eller typ när jag precis började. Första dagen mådde jag jätteilla. Alltså det är verkligen så att det som folk har sagt till mig. Att det blir värre innan det blir bättre. Det är verkligen vad jag har känt. Att det har varit så tufft nu under uppstarten. Men jag försöker bara att hålla ut för jag vet att det här är uppstartningsperioden och jag får bara kämpa mig igenom det och i hopp om att det ska bli bättre helt enkelt. Så att det är egentligen det som är jobbigast, att mår man redan skit innan så kommer man ju må skit nu också. Alltså i början av det hela så att säga. Men jag kämpar mig igenom det. Konsolen var ju trevlig. Hur gammal var du när du började rida? Jag var, vad kan jag ha varit? Typ 6 år. Eller någonting. Och då började jag rida på ridskola. Red där fram tills jag var typ 12. Och när jag var typ 10 så började jag vid sidan av ridskolan rida på några shettisar. Hilmer var min favorit. Blev jag som skötare på honom. Så vid 12 års ålder så slutade jag på ridskolan och red då på de här skettisarna och då även Boppan. Som sen blev min och Idas foderhäst. Alltså jag red där jättemånga år. Och sen så flyttade jag ju ner hit. Då skaffade jag medryttarhäst. Det som var så smidigt när vi hade Boppan var ju att vi var två i det. För att jag hade ju en del att göra vid sidan av. Och kunde inte dedikera 100% av min tid till en häst. Så därför är det jätteskönt nu att jag har en medryttarhäst. Som jag älskar. Alltså han är helt bedårande. Alltså. Verkligen. I love that guy. Har färg hjälpt dig mycket med ditt mående? Och det skulle jag verkligen kunna säga. Alltså jag började ju lite smått med färgglada kläder. Innan sommaren 2020. Typ, alltså ja, när jag släppte min tredje kollektion med Naked. För den innehöll ju färg. Och jag bara kände att jag trivdes så bra i det. Jag kände mig fin, jag kände mig glad.
Och jag kände att det speglade min personlighet. Och sen har jag bara liksom kört vidare på det sen dess. Och jag kan absolut säga att... Men hjälpt pojkar. Jag kan absolut säga att färg har hjälpt mig med mitt mående. För att tidigare år när jag mått dåligt, då har jag drängt mig i svarta hoodie, svarta kläder och sådana saker. Och det gör ju absolut inte att jag känner att jag mådde bättre. Utan jag bara var deprimerad och gömde mig typ. Det här att jag sätter på mig typ en chockrosa hoodie och typ sminkar mig med lite färg och sånt, det hjälper mig så mycket. Och att jag även lever i en tillvaro med massa färg, jag blir så glad av det. Den här, hörni, den måste jag bara stanna upp här och tipsa om. Detta är Glossier Ambient Lightning Sculpture Palette. Det är jättekonstigt med det här att det bara finns en färg. Alltså det är det dummaste jag har hört. Men den är otroligt bra. Jag hoppas verkligen att de kommer ut med fler sådana här. I mer färger då. Hur ofta dricker du? Och hur många gånger har du varit full? Första gången jag drack, det var 2019. Det var första gången jag drack upp en hel drink typ. Innan har jag bara smuttat och smakat av mina föräldrar. Typ när de har, jag menar, druckit lite vin, jag vet inte. Alltså sådär. Jag har aldrig varit intresserad av alkohol. Och aldrig varit intresserad av att festa. Så att första gången jag drack, det var liksom så här att jag ville dricka för att det var gott liksom. Innan har jag inte tyckt att det var gott och därför har jag inte druckit någonting. Så att det har ju alltid varit mitt mål. Eller om man ska säga, inte ett mål, men jag förstår att den enda gången jag skulle dricka alkohol är för att jag genuint tycker att det är gott, att det är mysigt. Typ ta ett glas vin för att jag genuint tycker det är gott, det är trevligt i sällskapet och sånt här typ. Så hur ofta dricker jag? Kanske en gång varannan månad tar jag ett glas vin. Alltså det är otroligt sällan. Det är väl typ trevligt att ta en drink typ när man sitter på någon uteservering på sommaren eller sådär. Men ja, och jag har aldrig varit full då. Och det har det däremot har varit ett mål för mig, att jag inte har velat bli full. Och det har jag inte blivit. Alltså jag är inte ens, alltså jag är knappt blivit lullig ens. Alltså jag har märkt att jag har en väldigt hög tröskel gällande alkohol. Och det är väldigt betryggande liksom. Vad gör du för att hitta motivation när du mår som sämst? Jag har väl hittat typ som ett motto för dagen att jag gör så gott jag kan med de möjligheterna jag har för den dagen. Och det är verkligen någonting som har räddat mig. I både mina bra dagar och mina katastrofdagar. Liksom att jag gör det jag kan med de möjligheterna jag har med mitt mående för den dagen. Och är det att jag klarar av att gå upp och bara vara under dagen, great för mig att jag har tagit mig igenom den dagen. Och är det att jag känner mig produktiv och filmar och orkar med och göra saker och vara social, skitbra det med. Jag lägger ingen vikt i ifall jag gör mer eller om man ska säga ifall jag gör mindre. Huvudsaken är att jag tar mig igenom den dagen. För jag har olika möjligheter varje dag gällande mitt mående. Ibland klarar man av mer, ibland klarar man av mindre. Och det minskar inte mitt värde på mig själv, att jag ska vara sämre för att jag inte pallar med tillräckligt mycket. Det är helt okej. Och jag försöker verkligen inte att fortsätta att trycka ner mig själv att åh, vad du är dålig för att du inte klarade av att göra mer idag. Nej, det är grymt att jag klarade av att gå upp den dagen liksom. Nu ska jag bara lägga lite setting spray. Nu är det dags för lite ögonskugga. Jag tänkte jag skulle embracea färgen jag har på mig idag och det är ju rosa. Men jag vill även lägga in en liten pop of en annan färg. Så jag tänker gul. Så rosa och gul. That's the theme for today. Och jag använder mig nu av den här Jeffree Star-paletten. Jeffree Star är ingen som jag supportar längre. Jag gillade honom för flera år sedan innan jag... Visst saker. Men ja, jag kommer använda upp paletten och sen inte
köpa något utav honom igen. Men sen så har jag Colourpop. Älskar Colourpop. Saknar du någonting från tiden när du var yngre? Om man bortser från mobbningen och så vidare. Jag vet inte, alltså jag skulle typ inte säga det. Jag känner att det var jobbigt när jag var liten. Och jag är glad över att jag har tagit mig igenom det. Och att jag har byggt ett liv för mig själv som jag trivs i och älskar. Och jag känner verkligen att jag har byggt något eget liksom. Och det är verkligen en härlig känsla liksom. När man flyttar hemifrån att wow, jag har ett eget liv nu liksom. Det var ju väldigt mycket när jag var liten och jag är glad att jag är över det. Och nu vill jag bara njuta av livet. Och jag vill kämpa för att må bra. Och för att jag ska kunna njuta av det livet jag har lyckats skapa för mig själv här. Med mina katter, min fina, fina pojkvän, snart man. Och min fantastiska lägenhet, den trivs jag jättebra i. Men som jag vet inte, vill jag kanske inte bo här för resten av våra liv. Jag vill njuta av tillvaron. Vad hände med Bobban? Har ni kvar henne? Rid Ida henne fortfarande? Och det var lite det vi pratade om förut, gällande Bobban. Och det är så att Ida har köpt Bobban och har henne fortfarande. Hon står på samma stall som när jag red Bobban. Ida har henne helt enkelt och hon lever life helt enkelt. Hur pluggar man till teorin på bästa sätt? Och jag antar att det här är då för körkort. Och jag skulle säga att för mig så använder jag ju de testerna då från de som man fick från elevcentralen. Eller har alla elevcentralen? Jag tror det. Jag vet inte. Jag gjorde de testerna helt enkelt. Och läste boken några gånger. Och jag klarade det. Och jag rekommenderar att när man pluggar, stäng av mobilen. Alltså, du behöver inte ha den i närheten. För att då blir man bara distraherad. Sminkar du det varje dag? Eller är det bara när du ska spela in en YouTube-video med dig mera? Jag sminkar mig inte varje dag. Om man tänker typ på en vecka så kanske jag sminkar mig 2 gånger. Ungefär. Så att det är inte så ofta. Delvis kan det vara att jag ska spela in en video. Eller så ska jag, jag vet inte, göra något annat där jag känner att jag vill sminka mig. Majoriteten av tiden så går jag osminkad på veckodagarna. Och jag har blivit väldigt bekväm i att inte ha smink. Alltså för några år sedan var det ju inte på tal att jag skulle gå ut och handla utan smink. Liksom, för att jag tyckte det var obekvämt. Men nu så, jag går alltid utan smink liksom. Jag känner att jag känner mig trygg i mig själv. Och blir lite mer självsäker i mig själv. Och det är ju väldigt skönt att känna. Liksom. Lägger lite gult här också. I like. Så. Nu ska jag lägga någon typ av eyeliner med någon mörk skugga här bara. Jag brukar typ bara göra eyeliners med ögonskuggan efter tiden. Jag tycker att det blir väldigt, väldigt fint. Så nu ska jag bara fokusera. Lägga den här eyelinern. Så. Nu ska vi lägga lite mascara. Hur går det med din depression? Jag hoppas att du kommer att må bättre snart. Tack så mycket, vad snäll du är. Ja, hur går det? Jag håller på att försöka hitta en dos som passar för mig. Så att jag höjde dosen nyligen. Vilket jag har gjort att jag får ännu mer biverkningar igen. Men jag känner nu att biverkningarna börjar lugna sig något. Så det är skönt. Jag känner att det har varit väldigt jobbigt på kvällar. Då jag får väldigt, väldigt mycket ångest. Jag har gråtit väldigt, väldigt mycket. Alltså, vad jag har gråtit och gråtit. Alltså det är verkligen det som folk säger, att det blir sämre innan det blir bättre. Så jag håller verkligen ut och längtar till att det ska bli bättre. Vilket det förhoppningsvis gör snart. Ja, alltså jag försöker fokusera på att ta det lugnt. Något jag insett är att just nu kan inte jag ha det tempot som jag hade för kanske typ ett halvår sedan. Och det är helt okej. Jag känner att jag inte klarar av att umgås så mycket med mycket olika folk.
Jag blir väldigt stressad av det. Jag känner att jag inte klarar av att utsätta mig för massa nya grejer just nu. Utan jag behöver göra saker och vara med folk som jag vet att här kommer jag må bra. Och här kommer det vara lättsamt. Men någonting som är väldigt viktigt i den här perioden, liksom med att jag mår dåligt, det är att jag skulle aldrig lägga ett ansvar på min pojkvän för mitt mående. Det är inte hans ansvar att jag ska må bättre, utan det är mitt ansvar. Det är på mig. Jag skulle aldrig tvinga honom, nej men du måste stanna hemma med mig eller så, för att kommer jag i ett mörkt moln, eller man ska säga, jag brukar alltid förklara det som ett mörkt moln, då kommer jag må dåligt, oavsett om man är hemma eller inte. Visst, det kanske kommer gå över lite lättare om man är hemma, men jag vet att det kommer gå över. Jag tycker det är så viktigt att han ska få leva sitt liv som vanligt, göra saker. Just nu är han iväg och spela golf med sina polare. Och ja, jag lever just nu i en period där jag inte gör så mycket liksom, utan jag tar det lugnt. Och det är helt okej liksom. Och han hittar på saker, är med folk och så. För det vet jag att han blir glad av att komma ut och röra på sig. Det enda han kan göra som min partner, det är att finnas där för mig ifall jag vill prata ut eller ge mig en kram, fråga hur jag mår. Ja, att jag har någon jag kan prata med och såna där saker. Det är liksom inte hans ansvar att jag ska bli bättre. Alltså det mindsetet har ju verkligen hjälpt oss liksom i det här. Att vi, alltså vi har ju inte haft några problem gällande att jag mår dåligt liksom. Att det har tärt på vårt förhållande, utan det är snarare bättre än någonsin. Just för att vi har det tankesättet liksom. Att vi tar oss igenom detta tillsammans. Och så att det inte är något ansvar på den ena eller den andra eller sånt där liksom. Vad brukar hjälpa dig när du är ledsen? Sätta på något program. För att komma på andra tankar. Jag har streckkollat alla tre säsonger av Selling Sunset. Jag har verkligen känt att typ sådana här lättsamma program, typ reality-program, har verkligen hjälpt mig. Jag har inte känt att jag klarar av riktigt att kolla på typ så här djupa filmer och djupa serier och sådär. Utan jag vill bara kolla på något lättsamt, typ såhär Sveriges Mästerkock eller Big Brother eller ja, Selling Sunset och sådär. Och ofta när jag kommer i ett mörkt moln, gå och lägga mig och sova. För när jag sen vaknar upp nästa morgon så känns det faktiskt bättre. Då har jag kommit ur det där mörka molnet. Nu ska vi se. Jag ska prova de här NYX nya läppprodukter. De här är liksom så att de är så här transfer proof. Att jag gör så här och gnuggar och äter och så här, så kommer de inte försvinna. So exciting. Jag måste bara tänka ut vilken färg jag vill ha. Vad gör du när du inte spelar in eller gör någonting som har med YouTube och jobbet att göra? Älskar det du gör. Tack så mycket. Vad jag gör när jag inte jobbar? Jag är i stallet. Jag har min jag kan inte prata. Jag har min medryttare häst cirka 2-3 gånger i veckan. Och jag älskar den pojken. Han är speciell, men han är så himla mysig. Så jag är så tacksam över att jag har det, att jag kan åka ut i stallet och bara koppla av, tänka på ingenting egentligen. Inte övertänka och alltså så här, för det är det som jag har haft problem med också, är det att jag tänker för mycket, alltså för mycket, och så får jag typ panikattacker för att jag tänker för mycket. Så att komma ut i stället och inte tänka någonting är ju väldigt väldigt trevligt. Här har vi de här tre färgerna. Jag tror jag köper den i mitten. Vilken var det nu? Men jag är mycket med min pojkvän, han är ledig. Vi går ut på promenader, vi kollar på serier, vi så jag går ut på promenad. Vi gör ärenden. Han följer med när jag ska hämta paket. Vi åker ut till hans föräldrar med katterna. That kind of things. Nu ska jag lägga på den här också. Jag bara lenar med. Eller vad ska jag säga. Jag tänker att jag ska ta lite av den lite mörkare och lägga på lite ytterkanten för att få lite dimension. Vad känner du är nästa steg i livet? Det är väl att gifta sig.
skulle jag säga. Alltså tanken var att vi skulle ha förlåtit förra året och sen så skulle jag gifta oss detta året. Men i och med jag kan nog inte riktigt prata nu när jag håller på att torka. Okej, en sekund. Nu har jag torkat. Men nästa stadie i livet är att gifta oss. Och kunna åka utomlands. För vi vill ju på vår honeymoon. Så vi måste vänta tills the pandemic is over, you know. Alltså. I'm so pretty. Alltså kom igen. Överrör sig själva med lite komplimanger. Snälla någon. Här har vi slutresultatet. Alltså. How pretty. Alltså jag tyckte verkligen att det blev så fint med det här gula liksom. På ögonlocket och inre vrån här. Och läppstiftet passade jättebra till hjälp. Alltså det här kommer bli mitt favoritläppstift. Det här är inte bra. Jo, det är jättebra. Okej, nu ska vi prova det här wear test. Jag ska pussa på min hand. Ingenting. I love it. Okej. Har jag lite på tänderna också, det var ju skärmigt nog. Jag är supernöjd för min look. Jag hoppas att ni tyckte det var mysigt att hänga med idag. Jag kan också zooma ut lite grann. Häng på er. Men hörni, det sista jag vill säga är att var inte så hårda mot er själva. För det kommer inte få dig att må bättre. Acceptera nuet. Acceptera att det är tufft just nu. Men att kämpa sig igenom det. Och öppna upp sig till någon så att man har lite stöd. Och be om hjälp. Det är så viktigt. Men hörni, tusen tack för att ni var med mig idag. Ta jättegärna och tryck en tummen upp om ni tyckte om den här videon. Ja, ni får helt enkelt ha det så jättebra. Tills vi hörs nästa gång. Hejdå!